Hörde ni? När ni utvilade efter helgen. Det är bra det, för att nu kommer vi att lägga i en växel till. Nu har ni haft en liten viloperiod på ett par veckor, eller viloperiod och viloperiod, men det har varit lite lugnare och kunna jobba lite med småmysig CSS och HTML och sånt där. Nu ska vi gå över på de viktiga grejerna igen och dra igång det här med JavaScript. På riktigt. De tidigare föreläsningarna jag har haft har varit lite introducerande. Idag har vi väldigt mycket vi ska gå igenom. Så jag kommer att rabbla på ganska så fort här. Det kommer att bli en hel del som ni behöver sätta er in i och läsa på egen hand vid sidan av den här föreläsningen. Efter den här föreläsningen så har man en stor del av pusselbitarna inför examinationsuppgift 2. Som kommer att komma ut. Säg inte när, men den kommer att komma ut. Och även för att dra igång med den labben som vi la och publicerade förra veckan. Och det kommer även att komma nya labbar allt eftersom som rör de här bitarna. Vi försöker stegvis, ni kommer ju känna igen att det finns en Tiny Tunes där vi går igenom och övar egentligen på de här stegen som jag kommer att gå igenom idag. Men sen kommer det lite större uppgifter, bland annat ett memory. Där ni ska göra ett litet enkelt memory-spel i webbläsaren. Och det är egentligen med hjälp av det som vi går igenom idag. Jag kommer också, ska jag säga, till den här föreläsningen så hörde ett demo. Som jag brukar live-koda normalt sett på föreläsning. Men jag hinner inte det. Det är 45 minuter ungefär brukar det ta. Jag kommer att göra en inspelning på det. Räkna med att den kanske blir upp mot timmen lång. För jag kommer att prata om ganska mycket koncept i den. Men se det nästan som en obligatorisk fortsättning på den här föreläsningen. Så vi kör 2 timmar teori nu och sen är det 1 timme av inspelat demo efteråt. Okej, ni ser vad vi ska gå igenom. Då är det lika bra vi åker direkt. Vet ni vad domen är? Domen, lite beroende på hur man uttalar det. Domen brukar det väl vara man säger. Det är alltså vi pratade renderingsmotor, JavaScript-motor här förra gången. När renderingsmotorn tar emot en HTML-kod ni har skrivit, så bygger den upp ett trädstruktur av HTML-koden. Och den ser ut någonting som ni ser här till vänster. Vi har dokumentet högst upp, det är vårt HTML-dokument. Vi har en HTML-tagg. Under HTML-taggen har vi en head, en body. Bodyn innehåller en H1, en H2, P-taggar, ni ser i koden här vid sidan. Och så vidare. Vi ser också att inom vissa av de här taggarna, till exempel title, H1 och P-taggen här, så ligger det text. För vi som utvecklare har skrivit någon text som ska in. Då representeras det som en typ av noder i den här strukturen. Känner ni igen den här sedan tidigare i kurser? Pratade ni om det här i HTML och CSS-kursen någonting? Att representera HTML-dokument på det här sättet? Nej. Men ni ser det ganska logiskt va? Här ser man ju sådana här saker som att anledningen till att man måste öppna man en tagg så kan man inte stänga den inuti den undre taggen så att säga för man skulle få något konstigt cirkulärt beroende och sådär. Det här trädet är liksom så som vårt dokument är uppbyggt. Den uppmärksamme kanske känner igen det här från examinationsuppgift 2 va? Lite. Alltså det är lite det här trädet, den här trädstrukturen som ni arbetade med i den uppgiften när ni skulle göra den här iterativa eller rekursiva ska jag säga funktionen. Och ofta när man har den här typen av trädstruktur, den här trädstrukturen den kan ju vara oändlig egentligen. Har vi en väldigt stor webbsida så blir den väldigt, väldigt djup. Och för att kunna gå igenom en sån struktur så behöver man göra rekursion på något sätt och det var ju det ni fick träna på. Man kan säga att domen, det är inte bara den visuella representationen. Domen är också JavaScript-motorns API mot renderingsmotorn. Så att när vi kodar JavaScript och JavaScript-motorn tolkar den här informationen, då är domen det API eller det interface som vi har att jobba mot för att kunna påverka renderingsmotorn. Alltså kunna påverka saker som användaren ser på skärmen. För vi kan tala om för renderingsmotorn att ta bort den där P-taggen. Så tas den bort ur det här trädet. Sidan ritas om och upplevelsen för användaren är att den där P-taggen försvann. Så att domen är ett API. Det är inget jättebra API har det visat sig.
i alla fall. I alla fall inte så som det såg ut för några år sedan. Ni, och jag har säkert sagt det här flera gånger och jag kommer att säga det flera gånger till. Ni som sitter här nu har en så mycket enklare vardag när det gäller att jobba med webbläsaren än vad man hade för 10 år sedan. För 10 år sedan så levde man fortfarande kvar i det här att Microsoft en gång i tiden valde sitt spår och Netscape ett annat. Och vi var hela tiden tvungna att kompensera. Idag, om vi tittar i moderna webbläsare, så är man väldigt överens om hur saker och ting ska tolkas. Vilket gör att ni har en ingång att jobba mot domen på ett sätt. Och det är det jag kommer att föredra idag. I många fall här idag, när jag berättar om saker och ting, så berättar jag så som det ser ut i standarden och så som det är tänkt att man ska jobba framöver med de här sakerna. Det finns väldigt mycket andra sätt att göra saker på, som härstammar från Microsoft eller Netscape och så vidare, som fungerar att göra. Men jag kommer inte att mer än nämna dem, utan jag tycker att vi ska försöka lära oss framtidens sätt att göra detta på, inte som man gjorde 2000. De här noderna kan vara av lite olika typer. Jag har bara några exempel här, 4 stycken. Jag kommer att försöka vara konsekvent med färgerna här så att ni känner igen vad det är. Den gula, det är elementnoder. Man kallar det konsekvent element. P-taggar, H-taggar, A-taggar och så vidare. Vi kallar det och benämner det element. De blåa här, textnoderna, det är inga element. Det är en textnod. Det är en nod i den här strukturen, men det är inget element, utan det är en text. Det finns kommentarer, om man skriver HTML-kommentarer kan man få tag i de noderna om man vill. Det kanske inte är så vanligt man jobbar med det. Och vi har också en speciell typ för dokumentet. Plus att det finns ett 6-7 olika typer till som man kan använda i olika sammanhang. Men man kan säga de två översta, gula och de blå, text och elementnoder. Det är de vi kommer att jobba med rakt igenom den här kursen. Man brukar benämna dem som här. De har ett värde. Man kan alltså testa när man har fått tag i en nod. Om man inte vet vad det är så kan man testa vad den har för node value. Nej, det heter den inte alls. Förresten, jo, node value tror jag den heter. Och då får man ut det här heltalet och kan helt enkelt se. Aha, det här var en textnod eller det här var en textnod. Om man är, det här var en textnod eller ett element om man är osäker. Kan ni också relatera tillbaka till den här examinationsuppgiften som ni jobbade med. För där var det ju så att man hade textnoder och element. Och de betedde sig på lite olika sätt. Det var bara elementen som hade name till exempel. Det hade inte textnoden och så vidare. Och det kommer härifrån. Just det. En liten spoiler där då. Om vi tittar på det där dokumentträdet så är inte det komplett. Det ser inte ut så där egentligen. Det där är en förenklad bild som jag har valt att visa för att det är ungefär så man brukar beskriva det här. Men det ser inte ut så. Och det märkte ni också i den här andra examinationsuppgiften. För vad var det ni fick kämpa ganska mycket med i den? Jo, det fanns ett antal noder som bara låg och flöt, va? Som inte tillförde någonting mer än huvudvärk. De här backslash-n, alltså det låg radbrytningar och lite sånt här insprängt liksom på ett knasigt sätt. Och det är för att enligt standarden så liksom hela dokumentet tolkas och delas upp i de här noderna. Och när ni som utvecklare sitter och skriver kod så skriver ni till exempel HTML, trycker enter och tabbar en gång. Vad som händer då i strukturen när den genereras, det är att här öppnas en textnod som kommer innehålla backslash m, backslash t. Och den måste ju in i trädet och den här kommer ju då att läggas som en textnod som ett barn till HTML-taggen. Och först efter den så kommer head. Och sen ser vi återigen mellan head och title så finns det ytterligare en sån här textnod. Och det är de här ni stötte på när ni jobbade och traverserade igenom det här examinationsuppgiften. Jaha, då kan man ju tänka sig här att, ja just det, jag kan scrolla i den här också, men där händer inte så mycket mer än att stå backslash n där borta. Fick inte riktigt plats på den här bilden. Liksom, ja, då kan man ju börja resonera fasen, om vi skriver allt på en rad här, då slipper vi det här. Ja, det gör man, alltså det är ju en praktisk lösning på det här. Att se till att inte radbryta i sin källkod utan man skriver allting på en rad. Givetvis sitter man inte och utvecklar på det sättet utan då kör man det här genom något verktyg innan man publicerar det som i så fall tar bort alla sådana här liksom onödiga radbrytningar och sådär. Det sparar ju även lite tecken när man ska hämta sidan. För jag menar backslash n, backslash t,
väger lika mycket som vilket annat tecken som helst när det gäller att skicka. Eller till, ja, nej, när det gäller att skicka det här fram och tillbaka. Nej, men och visst, det kan man. Man kan jobba på det sättet. Men ni som utvecklar, ni ska inte förutsätta på något sätt att det här ligger på en rad. Och så utveckla utifrån det. Fall någon kommer in och gör en förändring där det finns en radbrytning så kommer ni att vara körda. Det här var ett jätteproblem om vi går tillbaka ett antal år i tiden. Då fick man hela tiden hantera det här manuellt. Man fick liksom göra kolla när vi skulle gå igenom det här trädet och se, är det en textnod så måste jag hantera det så här. Är det ett element måste jag hantera det så här. Och det rör sig om egentligen den här bilden. För vi behöver navigera i den här strukturen för att kunna göra vettiga saker. Vi måste kunna liksom ta oss djupare ner eller gå till sidan till våra syskon. För tittar vi på den här bilden så brukar man prata om det här som ett släktträd nästintill. Alltså HTML-taggen har 5 barn, säger man alltså. 3 stycken textnoder och sen är det head och body. De är barn till HTML. Och HTML är således parent till, alltså förälder till head och body. Head och body är syskon, eller siblings på engelska. Så man använder den här liksom släktträdsterminologin även när man pratar om noder. Och det gör man på det här sättet att alltså på noderna så finns det egenskaper som vi kan utnyttja. Så tänk er att vi har hämtat ut på något sätt, och jag kommer till hur vi gör det. Vi har hämtat ut den där noden där uppe. Vi ser ju att det är ett element, den här gula färgen till exempel. Så det här är ett element, kan vara en p-tagg eller html-taggen eller någonting. När vi har referensen till den kan vi skriva punkt first child. Skriver vi punkt first child så kommer vi till det första barnet i den här dokumentstrukturen. Skriver vi last child så kommer vi till det sista barnet som finns innan den här taggen stängs. Men observera då, nu syns inte det så bra på den här bilden, men om den här noden här skulle mycket möjligtvis kunna vara en textnod. Sådär. Vilket det ofta är, det brukar vara en radbrytning som är första barn i ett element. Skriver vi first child så kommer vi att hamna på den textnoden, och det vill vi väldigt, väldigt sällan. Ibland kanske vi vill det, men för det allra mesta vill vi nå det första elementet av våra barn. Då har det kommit lite nyheter sedan ett antal år tillbaka som fungerar i typ, nu kan ju det här med kompatibilitet som sagt, jag kan inte det på mina 5 fingrar, men typ IE9 så fungerar, från och med IE9 och framåt så fungerar de här lite nyare egenskaperna. First element child. Istället för first child så skriver vi first element child. Då kommer vi garanterat till det första elementet. Då hoppar den över de här textnoderna. Samma om vi skriver last element child. Så kommer vi till det sista elementet i samlingen. Observera att är vi nere på en nod så finns det en parent nodpekare. Förutom på document, då är det 0 tror jag. Eftersom då är vi så högt uppe vi kan komma, men alla andra noder har en förälder hela tiden. HTML-taggen till exempel, eller body-taggen eller någonting. De når vi alltid med parent node. Men där är det inga problem, där behöver vi ingen parent element node. För att en textnod kan aldrig vara en förälder. Och textnoder kan inte ha barn, alltså räcker det att skriva parent node. Vi ser också att vi kan gå mellan de här genom att använda egenskaperna next sibling, previous sibling, eller previous element sibling och next element sibling. Det är på samma sätt där att vi har båda två. Men tänk på det att i de flesta fall så vill ni nog använda next element sibling och previous element sibling eftersom ni inte vill ha ut textnoderna, ni är inte intresserade av textnoderna. Ni ser också att jag har gjort något försök till att det där ska likna en array där nere, va? Har brackets här runt de här 3 noderna. Och de här kan ni komma åt med en egenskap som heter antingen det gamla klassiska child nodes. Då kommer ni åt den arrayen. Nej, jag ska inte säga arrayen. Jag ska säga nodlistan. Jag kommer till varför strax. Eller så skriver ni children. Så har ni en nod och skriver punkt children så får ni ut alla element i en array-lik typ som är barn till den här.
Kan ni också känna igen från examinationsuppgiften lite va? Att det fanns en children array som ni kunde jobba med där. Det är på samma sätt här. Yes. Precis. Då får du ut alla barnelement i en divtag. Om vi backar till den här. Om du på body-taggen här skriver children. Då får du ut H1-an, P-taggen, P-taggen. Och sen kan vi på den här P-taggen skriva children. Då får vi ut A-taggen. Så det är hela tiden de direkta barnen. Det är inte barnbarn och barnbarnsbarn utan det är bara barnen. Kör vi child nodes, ja, då får vi ju även de här textnoderna som ligger. Det är ju fint att kunna navigera så här. Det är inte så jätteofta man behöver göra det. I alla fall inga. Alltså, om ni står den här och så ska ni ska göra något med image-taggen här nere. Då skulle man ju kunna tänka sig att man hämtar ut dokumentet på något sätt. Och så tar man dess first element child. Och sen tar man ut dess childs. Och tar last element child för bodyn. Sen tar vi last element child och får ut p-taggen. Och sen tar vi first element child och så får vi ut imagen. Så skulle man ju kunna skriva va, för att få ut den där imagen. Vad är nackdelen med att göra så? Det blir väldigt långt. Väldigt specifikt, precis. Alltså gör vi en förändring här. Det är ju inte helt ovanligt kanske att man lägger till en p-tagg här. Helt plötsligt så kommer ju den där att hoppa dit istället va. Så att det är liksom inget bra sätt att skriva det här på, men vi skulle kunna göra det. Oftast de här metoderna eller egenskaperna använder ni när ni vill bara komma åt den första barnet eller sista barnet. Alltså bara en enkel grej. Det är väldigt sällan ni ska chaina de här liksom och gå i långa kedjor, för det blir sällan bra. Då behöver vi något annat sätt att välja ut element på. Och då finns det tre metoder. Var den översta är ganska så här klassisk och har funnits med väldigt länge. Ja, översta de två översta ska jag säga. Har funnits med sen tidernas begynnelse i princip i alla fall. Den tredje här, class name, den kom för x antal år sedan och har hyfsat bra stöd nu. Och då pratar jag om Internet Explorer såklart som sackade efter lite. Men idag så kan ni använda de här väldigt, eller ganska safe i alla fall. Tre metoder, get element by ID, get element by tag name, get element by class name. Vi märker genom att titta på de här funktionsnamnen, det här är funktioner, så ser vi att det är V3C som ligger bakom det här. Och hur ser vi det? Jo, för att det är väldigt mycket att skriva. V3C är ganska liksom duktiga på att vara väldigt talande i sina metodnamn. Så att det kan ni tänka på när ni ser att någonting är långt, då vet ni att det är V3C-standard. Det fanns liksom, ofta så är det som så att det finns andra sätt att göra sakerna på som är mycket kortare. Då är det ofta Microsoft som har kommit på dem, fast de är inte standard, så att därför glömmer vi dem lite. Här funkar jättebra, ni ser ett exempel här nere. De här, get element by ID, by tag name och class name, de kan ni antingen köra på dokumentet. Och jag skulle väl säga get element by ID här. Den kör man alltid på den här inbyggda typen som heter document. För det är som så att i webbläsaren så har vi den här dokumentobjektet inbyggt. Och det motsvarar vårt dokument. Det motsvarar domen så att säga. Så att genom att skriva dokument så kommer vi åt domen. Get element by ID. Hur många ID:n som är exakt likadana ska man ha på en sida? Ja, precis. Ja, men ja, exakt. Vi får inte ha fler, alltså vi får inte ha två stycken element som heter main. I HTML och skriver ni det där i CSS så kommer det nog fungera typ. Då kommer båda main, om ni pekar ut main så kommer båda att bli röda om ni, det ni vill göra med main. I JavaScript funkar det inte riktigt så. Jag tror att det blir som så att det är den sista ID:t som hämtas ut. Men eftersom vi bara kan ha ett ID som heter samma sak på en sida så kan vi alltid köra den här på document. Vi skriver document.getElementById. Vi skickar in som parameter till getElementById här. Så skickar vi in vad id är, vad det heter. Och ut så får vi en referens till den noden som har det här id. Så det är liksom vårt sätt att ta oss in någonstans.
Sen därifrån så kan vi ta last child om vi vill det. Så att här skulle vi kunna skriva get element by id main punkt last element child. Och så skulle vi få ut det sista barnet i den här main idet. Och det här märker ni, här är det ganska bra att man liksom har lite startpunkter. Om ni skriver en komponent på en sida, då är det bra att ni ger den ett id som ni sen kan använda från JavaScript för att komma åt just den komponenten, och sen kan ni liksom jobba inuti den komponenten så att ni slipper jobba på dokumentet hela tiden. För alla de här egenskaperna, ni kan köra dem, eller funktionerna, förlåt, ni kan köra dem på andra noder. Så att har ni hämtat ut en nod, så kan ni sen på den noden skriva node.getElementsByTagName. Då letar den inuti den noden efter någonting som har, i det här fallet letar jag på p-taggar här nere, då letar den upp alla p-taggar som finns inuti den här noden. Observera också, det är lätt att man glömmer att det står s, elements, plural, va? Och det här indikerar att vi får inte bara ett element tillbaka. GetElementById ger oss antingen undefined eller ett element tillbaka. De här två undre, de ger oss alltid en nodlista tillbaka. Och nodlistan ser den som en array även om den inte är det. Men ni får en samling av element tillbaka. Antingen är den tom, har längden 0, eller så innehåller den någonting om den hittade någonting i dokumentet. Så, nu har ni sett dem. Nu kan vi glömma dem. Anledningen till att jag visar dem här är att de används väldigt, väldigt frekvent. Ni kommer att stöta på dem hela tiden, speciellt GetElementById. Men det har hänt lite de sista åren som gör att det har kommit något som heter Selectors API som gör det här mycket, mycket lättare. Ni kan CSS, va? Ni kan CSS-selektorer. Känner jag hyfsat bekväma med dem. Hur hämtar man ut ett ID på en sida? Hashtecknet och sen ID, en klass. Punkten. En klass som finns inuti en A-tagg. Klassen heter main. A-mellanslag.main. Ja, men det verkar ju sitta, va? Då finns det ingen anledning att vi ska lära oss ett nytt sätt egentligen. Vi har redan det här liksom sättet att välja ut saker och ting via CSS. Då har man tagit fram det här Selectors API som gör att ni kan skriva CSS-selektorer i JavaScript för att få ut de här elementen. Det här var, är det någon som använt jQuery här inne? Lite. Säkert några på distans också. Precis. Det här var ju liksom en av flera inställningspunkter för jQuery, att man kunde skriva CSS-selektorer i jQuery. Men det har vi nu native, så att vi behöver inte använda jQuery för att göra det, utan det finns redan inbyggt. Använder ni jQuery för att göra det här, så används troligtvis koden för query selectorn då i bakgrunden, så att det är liksom bara ett onödigt steg. Men här ser ni, här kan vi då göra liksom på ett sätt hela tiden. Vi kör document.querySelectorMain. Ja, den hämtar ut en tagg som har id main. Nästa här, document.querySelectorAll. Den ger alltid, precis som elements, så ger den alltid en lista tillbaka med noder. I det här fallet alla p-taggar i dokumentet, eftersom jag skrivit dokument där. Hade vi där skrivit istället main-div.querySelectorAll p, då hade den tagit alla p-taggar som finns inuti den som heter main-div. Så vi kan hela tiden liksom sätta scopet på det sättet att vi liksom, vad vill vi söka efter vad? Och här på den nedre så ser vi att där letar vi efter alla p-taggar som har klassen tag satta. Så att, och ni kan skriva precis CSS-selektorer så som ni vill här i. Jag kommer uteslutande i princip att använda query selector och query selector all härifrån. För att det är så mycket lättare. Det blir liksom ingen tvekan. Det är så lätt att se den här bara strängen och se, aha, vad är det vi letar efter? Yes, det är det här. Smidigt och bra. Då kommer vi till det här. Jag sa att ni får något som ser ut som en array tillbaka när ni kör en query selector all eller get elements by tag name. Men det är ingen array. Det ser ut som en array, det har en längd och så vidare, men det är ingen array. Om ni försöker till exempel på en sån här lista köra for each, vilket man troligtvis vill göra. Alltså vi får ut 10 element och så kör vi en punkt for each. Så kommer det bara stå for each is not defined on node list eller något sånt där. Så att om vi tittar uppe.
Nordlistans prototyp är inte detsamma som Arrays prototype. Så att de här kommer liksom från olika, de är olika prototyper. Det är olika typer av objekt. Det där vill vi oftast fixa till. För vi tycker det är ganska trevligt med map, reduce, for each. Och de här funktionerna som vi har valt oss vid, iteratorfunktionerna. Då kan man göra det på tre olika sätt. Ett sätt som inte är bra, men som är ganska behändigt, är att göra det överst där. Alltså man kan ju, JavaScript är ju ganska finurligt på det sättet att vi kan ju liksom bygga om de inbyggda typerna som finns, till exempel i webbläsaren. Så kan vi säga att ah, men den här ska fungera så här nu, för det vill jag. Då har vi den möjligheten. JavaScript är så förlåtande så att vi kan liksom, eller är så dynamiskt så att vi kan liksom i realtid sätta om vad funktionspekarna pekar på och så vidare. Ni vet ju, ni har ju gjort det själva när ni har testat på att ärva, göra sådana här prototyparv där ni kopierar prototypen från det ena objektet in i den andra och så vidare. Och så helt plötsligt får man tillgång till dess funktioner. Vi skulle alltså kunna göra så här. Nu ser jag att det inte är så bra syntax här, men ni får se, det där är kod i alla fall. Nodelist.prototype.forEach. Alltså vi skapar en forEach-funktion på Nodelists prototype. Och så kopierar vi den forEach-funktionen eller referensen till forEach-funktionen på Arrays prototype dit. Då pekar de ju på samma funktion. Så då lånar vi helt enkelt in den. Sen kan vi därifrån, efter vi har gjort det, gör vi det när vi initierar vårt program. Efteråt sen så kan vi alltid på våra nodobjekt skriva .forEach. Så fungerar det som för Array. Varför inte bra att göra så? Tror vi. Nej, problemet med det där är, nu får ni tänka på att nu befinner vi oss i en webbläsare. Va? Och i den här webbläsaren så är det kanske inte bara vi som exekverar våra saker just nu. Vi kanske kör de här skripten i en miljö där andra skript exekveras samtidigt. Helt plötsligt när vi börjar förändra de inbyggda sakerna, då är det inte säkert att andra skript beter sig på det sättet som vi har förväntat oss. Det kan också vara som så att i en framtida version av Nodelist av webbläsaren så lägger man till ett stöd för forEach som inte ser likadant ut som det vi har kopierat över. Så att då förstör vi liksom helt enkelt den inbyggda forEachen. Gör man det där, ja, då bör man i alla fall testa om det redan finns en forEach och i så fall inte röra den. Men det är ändå inget bra. Alltså det där är ett litet anti-pattern. Det är ett sätt som funkar ganska bra, men man bör inte göra så för man kan få problem senare. Ett bättre sätt att göra det på är att nyttja vår vän call. Så vi kan ju anropa på vilka funktioner vi vill och tala om att de ska köras i så att this pekar på vårt objekt. Och det gör vi här. Va? Vi sätter array.prototype.forEach, alltså vi anropar forEach-funktionen. .call, vi vill anropa den med våra liksom this pekar på i det här fallet nodes, våra noder. Och sen skickar vi med iteratorfunktionen här precis som vanligt i forEach som första argument. Det där funkar jättebra. Så det är liksom bara att köra. Det går jättebra att göra så. Tredje alternativet, om ni jobbar väldigt mycket med en nodlista och med array-funktionerna så kanske det blir jobbigt att skriva den här koden om och om igen. Då kan man tänka sig att man gör en kopia av nodlistan. Vi gör en kopia med arrays slice-metod. Då får man ut en array istället. Och där har vi de funktionerna så kan vi fortsätta jobba med den. Så det går att göra. Och ni ser hur man gör där nere. Jag kommer väl för det mesta att använda mittenmodellen när jag visar lite exempel här. Bara för att förenkla för oss när vi kodar. Nu vet vi hur vi hämtar ut element. För det är egentligen den där query selector, det är den vi behöver veta så att vi kan hämta ut. Och jag menar, när ni jobbar med CSS, det här är ju det viktigaste nästan, har ni märkt. Alltså, hur ska jag peka ut vilket element jag vill jobba med? Och det är det ni gör här. Efter ni i CSS har pekat ut ett element, ja då talar ni om vad ni vill göra med elementet. Och det är det vi kommer till nu. För det kan ju vara som så att vi har hämtat ett listelement så vill vi flytta det från en lista till en annan. Vi har implementerat någon drag-and-drop-funktionalitet som innebär att användaren tar tag i ett listobjekt och vill dra det till en annan lista, en to-do-lista eller vad det kan tänkas vara. Då måste vi på något sätt ha möjligheten att plocka bort listelementet från den ena listan
och flytta in det i den andra listan. Vi behöver alltså kunna ta bort, lägga till, flytta om noder i nodträdet. Och det är det vi kan göra med genom att manipulera renderingen här. Här bör man också se upp lite. Det här jag sa med prestanda, det här är kostsamma operationer att liksom förändra så att renderingsträdet måste visa om allting och måla upp allting på nytt. Kanske flöda om vissa saker, floaten gör att någonting hoppar upp och så vidare. Det kostar på i prestanda så att man får liksom tänka sig för lite när man gör operationer mot den här domstrukturen. Vi ska titta på lite hur man kan förbättra det där. Här har vi bara en lista snabbt. Jag kommer inte gå igenom alla de här för det är dötråkigt, tro mig. De här kan ni lätt läsa om på MDM bara och se liksom hur de fungerar. Men, vi vill ju lägga till noder, byta ut befintliga noder, ta bort noder och kopiera noder. Det är de liksom operationerna vi har att jobba med och det är de vi kan göra med de här. Alltså vi, i översta fallet, vi har hämtat ut en nod. Vi har en nod som vi vill göra någonting med. Och vi vill lägga till någonting inuti den. Då kör vi den noden .append child. Och sen tar vi den nya noden som vi vill lägga till och trycker in i den här. Så det är ganska enkelt liksom API för att skjuta in, ta bort och förflytta. Och ni ser hur de fungerar på de olika. Värt att notera här, clone node. Om ni vill klona en nod. Alltså göra en kopia av en befintlig nod i domträdet. Så kan ni skicka med true eller false där. Skickar ni med true så kommer det att göras en djup kopiering. Alltså. Oj, jag bläddrar tillbaka långt. Om vi skulle göra en kopia på p-taggen här. Om jag skickar med true så kommer också a-taggen och textnoden att följa med. Skickar jag inte med true utan false, då får jag bara själva taggen här, p-taggen, utan något innehåll. Så att, true, då görs det en djupkopiering. När vi klonar. Vi ska se hur vi ligger till i tid. Jag skulle kunna hinna. Alltså, det är ganska smidigt. Ni kan ju experimentera med de här grejerna. Om man vill liksom se så kan man se direkt och testa det här direkt i webbläsaren. Där uppe. Om min konsol försvunnit. Då vill vi nog ha den. Oj, jag får något kul fel där. Det behöver inte bry sig om. Så jag kör direkt mot den här presentationen. Jag vet att i den här presentationen så har vi ganska mycket section-taggar till exempel. Så jag skulle kunna skapa en ny variabel section. Ser ni? Kan jag förstora det? Vågar det? Ja, men det går. Skapa ny variabel section, tilldela den till document.querySelector all. Sådär, okej, jag vill hämta ut. Vad vill jag hämta ut? Jo, jag vill hämta ut alla. Inte så responsiv utvecklingsmiljö. Section, sådär. Bam! Undefined, nej det funkar inte. Jo, men det är bara att operationen, alltså, eller den här satsen som exekverades, den returnerar ingenting i det här fallet. Alltså tilldelningen till section genererar undefined, så det är det vi ser. Då kan vi titta, om jag bara skriver section här. Då ser vi vad section innehåller. Här har vi en typ array, det är ingen array, men typ en array som innehåller massvis med alla mina sektioner, alla sidor som jag egentligen, eller alla slides på den här presentationen. Då skulle vi kunna titta på och skriva ut section.length. 38. Ja, 38 slides, då vet ni vad jag ser fram emot, va? Saftig dag. Och så kan ni börja jobba med den här nu. Men märk väl, om jag skriver section.foreach. Hur fan gör man sådana i Windows? Där sitter de. Ursäkta. vi klipper bort det.
Node. Jag tror jag inte pratar engelska för då hade det blivit bannade från live coding. Så där, ja, jag gör ingenting i det här fallet. Men vi testar så ser vi, va? For each is not a function. Nej, den finns inget. Så det här är alltså ingen array. Kan vi lösa array.prototype. For each. Och vad vill vi skicka? Jo, våra sections vill vi skicka in. Section. Som andra parameter tar vi vår anonyma funktion. Den får heta sec. Det var ingen bra namn, men det får ni göra ändå. Och så gör vi någonting med den. Node list is not a function. Vad har jag missat? Vad sa du? Ah, shit, jag har glömt call. Tack. Precis. Så där va. Ja, vi ser att den exekverar i alla fall nu. Och vill vi göra det så kan vi väl skriva en konsol log sec punkt node type. Och då ser vi att den skriver ut 38 stycken ettor. Och det betyder att node type 1 var ju element nod, va? Så vi på första sliden. Ja, vi hade itererade över 38 stycken element noder i det här fallet. Ja. Fråga på distans. När du skulle hämta alla sections så hade du inget hashtaggen med i query selector all. Kan man utlämna hashtaggen? Nej. Men om vi tittar i källkoden, så när jag pratar section här så är det alltså en klass eller en tagg som heter section. Det är alltså inget id. Hade det varit ett id section, men då hade jag bara fått ut en. Eftersom vi bara kan ha ett id som heter samma sak. Utan det här var en tagg. Så att när, samma sak, om ni skulle stila section i CSS så hade ni bara skrivit section. Så hade ni stilat alla section element på sidan. Så att det är för att det inte är ett id. Okej, nu kan vi kopiera noder, flytta noder, klona noder. Välja ut noder. Nu vill vi också kunna skapa noder. Skapa nya noder. Rätt så rakt på sak. Document create element. Skapar ett nytt element. Och document create text node. Skapar en ny text nod. Svårare än så är det inte. Ni ser exemplen här nere. De här metoderna är metoder på dokumentobjektet. Så att ni måste skriva document. Före. Document. Create element p. Document. .create text node cool text. När vi skriver så läggs inte det här till i domen på något sätt, utan det här läggs liksom vid sidan av. Det tvingar ingen omritning eller någonting. Det är inte som så att det helt plötsligt kommer in en p-tagg och en text-tagg sist i dokumentet eller något sånt här, utan de här ligger vid sidan om. Och först när jag på något sätt, i det här fallet kör jag append child, först när jag väljer att lägga till det här i domen, det är först då det sker en omritning. Sen är det lite upp till webbläsaren hur den väljer att optimera det här. De är ganska duktiga på idag att liksom analysera koden i förväg och se att det kommer att göras flera tillägg i domen här. Då väljer den att inte rita om förrän alla tilläggen är gjorda. För att annars blir det väldigt långsamt om ni väljer att köra append child 100 gånger i en loop. Och så ska den göra 100 omritningar. Utan då kan den vänta till ni har kört igenom loopen och sen trycka in det. Men det är optimeringar som är gjorda i webbläsaren. Men ni bör ändå, liksom när ni kodar, tänka på att inte hålla på och spamma ut domen i onödan. Utan vi kommer att se andra sätt att lösa detta på som är lite mer resurseffektiva. Nu körde vi append child. Och då ser vi på förra sliden här så ser vi att append child där. Den lägger, ja det ser vi inte alls, men append child, den lägger till det här och den lägger till det sist i node i det här fallet. Så i mitt fall med den här så lägger den till new text sist i new tag som sista barn. Så att efter den raden sen där vi har kört append child, om vi kör new tag punkt last element child så kommer vi att få ut new text. Nej, fel av mig. Det var dumt. Där. Ja, så här gör jag i det här fallet. Jag skapar mig en
textnod, va? Textnoden här väljer jag att stoppa in i p-taggen. Och då har jag helt plötsligt en p-tagg med text i. Shit, vad den laggar. Sådär. Då har jag liksom byggt ihop det till ett paket. Kör jag last element child på p-taggen så får jag inget. För det finns inget element i p-taggen. Men sen väljer jag att hämta ut main från sidan. Något som har id main. Jag vet inte vad det är. En div-tagg kanske. Och där kör jag sen append child. Och lägger till den nya taggen. Alltså p-taggen lägger jag till där. Då, när den här raden körs. Efter det så är det mycket möjligt att det sker en omritning av sidan. Och den här taggen syns ut på den färdiga webbsidan. Speciellt så görs det om jag direkt efter väljer att köra en get på den på något sätt. För då måste liksom, då måste den ha satt sitt sammanhang innan vi kan göra get, så att då kan inte renderingsmotorn optimera det här, eller JavaScript och renderingsmotorn optimera det här tillsammans. Så att det är lite farligt att först att i en loop skriva till domen och läsa, skriva, läsa, skriva, läsa, för då måste det ske omrenderingar hela tiden. Det är bättre att bara göra alla skrivningar först och sen börja läsa. Då slipper man liksom de här omritningarna och kan öka prestandan ganska mycket. Det finns lite shortcuts. Och när det är shortcuts så den undre här, då är det inne HTML, det är Microsoft som la till den här tidigt och den fungerar i alla webbläsare idag. Den ska vi inte använda helst. Vad den gör, den kan ses som ganska smidig, för vi kan göra som vi ser längst ner där. Vi har ett element och så skriver vi .inne HTML och så kastar vi in en p-tagg med lite text i. Vad som händer här bakom kulisserna, det är att det skapas ett element p och det läggs till samt text inuti p och den läggs till elementet. Så att den gör liksom alla de här grejerna per automatik. Anledningen till, om ni inte ska använda den, det är inte så mycket prestanda och sådär. Man kan ställa till det när man använder den. Men det handlar mer om säkerhet i det här fallet. Att man kan injicera kod via den här inne HTML. Om man läser den här koden, alltså om man läser den här strängen till exempel någonstans ifrån, så kan någon ha skjutit in elak kod i den strängen som vi injicerar in i vår webbplats. Och så körs den i vår kontext och så har vi fått liksom en attackvektor, eller öppnat en attackvektor i vår applikation som gör att man kan exekvera kod hos oss. Inte så bra. Nu tror jag det är som så inne HTML, den exekverar inte skriptkod per automatik, men det går att komma runt det genom, man kan köra JavaScript i CSS-kod till exempel. Kan man liksom lura den genom att skriva CSS-kod som exekverar JavaScript. Så att man bör undvika inne HTML av den anledningen. Bättre, för att ofta när ni vill göra inne HTML så handlar det om att ni vill lägga till text bara. Så vi vill ha in någon text och så vill vi inte skapa en textnod och lägga till den, utan vi vill bara snabbt få in text. Då är det bättre att använda den här som heter text content. Den gör samma sak som inne HTML. Men skulle jag skriva en p-tagg här i, så skulle resultatet bli and less than semikolon. Alltså det blir visuellt läsbart. Så när användaren tittar på sidan så står det p-tagg liksom. Sådär. Så att den där tolkar inte om det till HTML. Utan den bara trycker ut det här som ren text. Så därför är den säker. Det är ingen risk att man kan exekvera kod via den. Så försök använda text content om det är som så att ni vill sätta text. Jag vet inte var vi ligger på den. IE9, IE10 någonstans. Kanske inne HTML fungerar. Ja, på alla webbläsare. Ni hittar utanför museum. Ni märker att vi har mycket att gå igenom idag, va? Gå fort. Ni får köra på halva hastigheten sen. Vi behöver kunna, i HTML så vill ni kunna sätta och ändra attribut, va? Alltså skapar vi en A-tagg vill vi lägga till en href. Skapar vi en image och vill vi lägga till en source-attribut. Så tala om vad den här bilden har för, vad den finns någonstans helt enkelt. Det gör vi med de här egenskaperna. Get attribute, set attribute och remove attribute. Också väldigt rakt på sak. Det är inte så speciellt svårt. Det här är W3C-standarden. Det finns ett annat sätt att göra det på som Microsoft tror jag kom på en gång i tiden. Och det är genom att bara skriva till exempel .source. Om ni har en image-element och skriver .src så kan ni sätta sourcen direkt. Det går att göra. Funkar alla webbläsare. Lite enklare än det här. Men det finns också en massa specialfall och det inte fungerar. Så därför skippar vi dem och kör på W3C-sättet som är det här.
Observera här, jag skapar mig en create element image. Jag skapar mig en image tag. Sätter attributet source på den. När jag har gjort det så kommer webbläsaren asynkront i bakgrunden och göra en förfrågan och försöka hämta den här bilden och cacha den. Bara för att när ni sen väljer att lägga ut den här senare så förhoppningsvis har man vunnit någon millisekund någonstans på det här. Så finns inte den där bilden och ni gör så där så kommer ni att få ett fel i konsolen som säger direkt då att whoop, den här sourcen är felaktig för jag kan inte anropa den. Så det är bra om den där URL:en i det fallet är korrekt. Sen när jag appendar den till dokumentet, så fort bilden har kommit så visas den sen för användaren. Gör jag det här så är det givetvis som så att förfrågan hinner liksom aldrig ens gå iväg på de här mikrosekunderna det tar att exekvera de här två raderna. Så att det kommer ändå upplevas som att det kanske tar en liten stund innan bilden syns. Yes. I image-taggar så ska man ha ett alt-attribut. Ja, jag är lat. Vi ska... Precis, då gör man en ny här. Newtag.setattribute, setattribute, alt, komma och sen värdet på den. Och så kan ni liksom lägga sätta alla under varandra. Men det blir lite kod att skriva. Absolut. Och det är det, jag kommer till det. Oh shit vad jag kommer att dra över då. Styles, stilmallar. Vill ni kunna, ni vill kunna stila er eller lägger ni till någonting så vill ni kunna stila det på något sätt. Det kan vara att ni lägger till en h-tag och så vill ni att den ska vara röd eller whatever. Vad gör jag här? Jag hämtar ut något som heter discovery. Kanske en, jo det är en p-tag, ser vi där nere. Och så vill jag sätta färgen till röd på den p-taggen. Då skulle jag kunna göra sådär. Node.style.color. Style är en samling av alla CSS-egenskaper som finns på den här noden. Så den kommer vi åt med .style. .style.color och så sätter jag den och så är vi glada, tror vi. Så där kommer det att se ut i källkoden då. Alltså jag kommer att påverka den här style-attributet som finns på p-taggen. Tycker ni om att göra så? Nej, för vad gör vi här nu? Nu blandar vi helt plötsligt in CSS-kod i HTML-koden, va? Och inte nog med det, vi har nästan blandat det på tre ställen. För vi skriver CSS-kod i JavaScript som genereras i HTML. Det är liksom två fel i det här fallet, va? Var borde det här legat? Jo, det borde legat i en CSS-fil någonstans istället. Ska vi skriva JavaScripten i CSS-filen då? Nej, ska vi inte heller göra. Jag kommer till hur vi ska göra. Om ni väljer att använda det här sättet att göra det på så får man observera att font size till exempel. Kan ni skriva sådär JavaScript? Node.style.font minus size lika med. Nej, minustecknet kan ni inte ha i variabelnamn. Det gör att ni måste camelcasea alla minustecken. De som skapade CSS en gång i tiden var nog inga utvecklare på det sättet, utan det var nog grafiker eller någonting. För att en utvecklare tror jag aldrig hade kommit på idén att sätta ett bindestreck i ett egenskapsnamn. Samma med margin left. Float, reserverat ord i JavaScript, va? Det kanske man inte vet, men det är det. Float är reserverat, alltså måste vi skriva CSS float om vi vill sätta float-egenskapen. Här märker ni redan nu att det börjar bli lite fishy. Sådana här specialfall gillar vi ju. När man måste hålla massa grejer i huvudet hela tiden. Undvik att använda det här så gott det går. Gör så här istället. Eller ja. Kan inte mina slides, det är första gången jag håller den här presentationen. Men det är det här, va? Vi ska separera de här tre. Det är vi ganska väl medvetna om. Det finns några undantag. Om ni vill göra beräkningar till exempel. Någonting ska animera sig och flyga så här upp och ner. Då behöver ni ändra dess x- och y-position så här dynamiskt i någon, liksom, något program. De liksom, som beräknad CSS, det får ni gärna ändra i JavaScriptet. Men allt annat som är statiskt, det ska ni inte ha i JavaScript-filerna att göra. Utan ni gör så här istället. Ni skapar en CSS-fil. Där lägger vi in en klass, till exempel JSChanged. Det var ingen bra namn, men ja. Någonting som beskriver vad den här klassen gör med någonting. Vi har vår HTML-kod. Och sen i JavaScriptet, om vi vill sätta den här färgen nu. Så lägger vi till en CSS-klass istället till den här taggen. Och när CSS-klassen läggs till, ja då körs också det tillhörande stilschemat till den klassen. Då kan vi använda något som heter classList. Så på våra noder så finns det en classlist. För observera, ni kan ha flera klasser satta på samma tagg.
Så det håller inte att vi skulle liksom bara på med set attribute, sätta klassen hela tiden. För då skulle vi skriva över, för det, i det här fallet så fanns det en klass som heter whatever redan satt. Hade vi med set attribute skrivit dit på gschanged så hade vi suddat ut whatever och så hade det bara blivit gschanged istället. Vi vill kunna lägga till och det kan vi göra med class list. Vi har add, remove, contains för att ta reda på om den är satt, alltså true eller false. Och toggle, vilket är ganska smidigt. Toggle är alltså om den är satt, ta bort den. Om den inte är satt, lägg till den. Och då kan vi toggla någonting, alltså när varannan gång man klickar eller något sånt här så får den olika färg. Genom, utan att behöva ha en massa if-satser som testar om den redan är satt och så vidare. Utan vi bara kör toggle på den så löser den det själv. Till exempel vi ska klicka på någonting så fälls en meny ner. Och klickar vi igen så fälls den upp. Då är det en typisk grej att ha en toggle liksom. Är den uppfälld så löser den det själv. Vi ska snart ta 2 minuters rast. Har ni att se fram emot. Här har jag ett litet exempel då. Jag hinner inte koda så mycket så vi tar ett exempel jag har skrivit förhand. Ni ser HTML-koden ser ni framför er. Om ni tittar på det där va. Ni ser hur det ser ut. Vi har den här p-taggen, det ligger en ul-tagg i den, det ligger 2 list-taggar i ul-taggen och sen ligger en a-tagg i varje list-element. Vilka klasser har vi satt på vilka element? Ni ser ut som frågetecken och det är bra. Alltså det här är ju inte så trevligt att mötas av när man ska liksom in och pilla i HTML va? Nej. Och så här blir det lätt om ni ska skapa mycket med create element, create text node, appenda, lägga till klasser, sätta attribut så ser det ut så här. Nej, det finns bättre sätt att göra detta på. För vad har vi gjort här egentligen? Jo, nu skriver vi HTML-kod i JavaScriptet va? Det är det vi gör. Det ska vi inte göra. Vi ska undvika det här. Ibland behöver vi skapa något enstaka element eventuellt. Men för det mesta, när vi möts av den här väggen av create element, då ska vi börja fundera och tänka, nej, nu har jag gjort något galet. Ganska länge tillbaka så har det funnits något som heter templates. Som helt enkelt är utvecklare som har insett att det här är inget bra. Vi lägger ut det här HTML-koden i dokumentet, i HTML-dokumentet på något sätt. Och gömmer det så att webbläsaren inte ser det. Och sen hämtar vi in det i JavaScriptet bara. Så kan vi koda det här i HTML men jobba med det i JavaScript. Det här finns massvis med olika sätt. Man maskerar det här med skripttaggar och lite andra konstiga lösningar och sådär. W3C har också uppmärksammat detta och tagit fram en standard för templates i webbläsaren som fungerar i alla webbläsare utom Internet Explorer. Och det kommer aldrig att fungera i Internet Explorer, tror jag i alla fall. Edge däremot så finns det med, alltså Microsofts nya webbläsare, så där fungerar det. Men jag tror aldrig det kommer att funka i Internet Explorer. Så vill man ha stöd för IE, vilket man kanske behöver idag, så bör man hitta något annat sätt att göra det på. Men det skiter jag i, får säga. Det får ni, det är 2 år till ni kommer ut, så att då är det där inget problem. Vad vi gör är att vi skapar en template. Vi har en tagg som heter template. Den här kan vi lägga var vi vill i vårt HTML-dokument. Vi kan lägga den i headen, i bodyn. I alla fall. Det som finns inuti template här, det kommer inte att, renderingsmotorn kommer ignorera det. Helt enkelt. Om ni har en felaktig source satt på en image eller inte har en source alls, så kommer ni inte få något felmeddelande. För tolken kommer inte ens att försöka hämta den bilden. Det här blir liksom bara som en kommentar i princip. Som står i HTML-koden. Men här har vi det här. Som är här. Det där ser ni rätt så snabbt hur det ser ut. Va? Vi har en p-tagg med en klass. Vi har en ul som har 2 listelement och en a-tagg. Ja. Lite lättare att läsa än det där. Va? Det kan vi vara överens om. Så istället då för att skriva all den här och generera det här i JavaScript. Så kan vi lägga det i en template på det här sättet. Sen hämtar vi ut templaten med query selectorn. Vi hämtar alltså en referens till den här. Sen behöver vi jobba med den här. Templates, ofta vill man kunna skapa flera versioner. Eller flera liksom instanser av den här templaten. I det här fallet så gör jag något som heter en klon.
Jag använder en funktion som finns på dokument som heter import node. Dokument.import node. Jag talar om att ta min templates content. Det här är content. Ta min templates content och importera det in i vårt dokument. Och vad jag får då är en klon. Någonting som heter ett document fragment inuti. Det ligger fortfarande inte ute i dokumentet. Det har inte renderats ut i dokumentet ännu. Men vi har fått en referens till det. Och den klon vi har här nere nu. Den klon där. Den motsvarar. Om vi backar tillbaka. Så motsvarar den. Den här P som vi har efter vi har kört allt det här. Så vill ni sitta och matcha det här. Så clone i nästa slide är P i slutet av den här koden. Det är likvärdigt. Då tar vi vår P eller clone här. Och så appendar vi den till bodyn. Så i det här fallet tar vi den här P-taggen och lägger den sist i bodyn bara. Och så pang så ritar vi ut allt på en gång. Så ett mycket effektivare sätt att göra det på. Än att till exempel ligga i en loop och trycka ut grejer. Nu kan man behöva göra det ändå tillsammans med templet, men en annan sak. True här står på samma sätt som när vi körde clone node. Det är en deep copy. Vi vill nästan alltid ha true där. Vi vill hämta. Hade jag inte kört true så hade vi bara fått med oss eventuellt p-taggen här då. Men vi vill ha allting under också. Då kör vi true. Den där har fått lite i första standarden så var den true som default. I nästa version av standarden är den false. Så därför rekommenderar man att alltid sätta den till true. Om det är, alltså alltid sätta den. Inte utgå ifrån att default-funktionaliteten är vad man tror att den är. Då ska vi gå över och kolla på event. När ni har kodat JavaScript så har ni kodat väldigt sekventiell JavaScript. Ni har hela tiden kunnat i princip följa er kod för ni vet var den startar. Och sen kan ni läsa den rad för rad eller stega i debuggen. Och så vet ni liksom på förhand. Det här händer. Sen returnerar min funktion och allting är klart. Väldigt liksom rakt på sak. Även om det inte alltid känns så lätt. För att det är funktionsanrop och annat. Men koden kör ändå i liksom en kedja. Rakt upp och ner. Vad vi kommer att märka nu. Är att när vi är i webbläsaren. Och egentligen ja, när vi kommer till servern sen också. Så blir det viktigare och viktigare att kunna hantera event, hantera händelser som kan inträffa. Det kan vara som så att ni har skrivit den här fina applikationen här till höger, inspirerad av en annan applikation kanske. Och i den här applikationen så väljer användaren att klicka på den här jordgloben där. Klick! När man gör det så kommer ni att vilja att viss kod som ni har skrivit börjar exekveras. Och sen när ni har gjort det så är ni färdiga med det. Sen klickar användaren och börjar skriva här. Ja, då vill ni att någon annan kod ska börja köra som validerar vad den skriver och kanske hjälper till med rättstavning. Eller är det ett användarnamn så slår den upp användarnamnet i någon databas och ser om det är upptaget. Och så vidare och så vidare. Alltså, när ni har er kod så är det inte som så att den i alla fall kommer att köras liksom. Titta inte på vad det står här. Egentligen skulle jag gråa ut det, men jag hann inte. Tänker jag att det här är jättemycket kod. Det är inte som så att all kod liksom bara körs en gång och sen är ni färdiga. Utan det som händer är att det hela tiden sker sådana här händelser eller event. Det kan vara webbläsaren som säger att nu har jag laddat färdigt en bild. Nu är den där texten du frågade om tidigare. Nu är den färdig. Hallå, hallå. Det är någon som klickade där. Någon scrollar på scrollhjulet. Någon börjar skriva på tangentbordet. Alla de här, liksom, det som händer i webbläsaren, kommer ni att kunna liksom lyssna på och välja att okej, okay, nu gör webbläsaren det här, då gör jag så här. Nu skriver användaren så, då gör jag så här. Nu klickar användaren där, nu rör användaren muspekaren över min bild och då ska jag förstora den och så vidare och så vidare. Alltså ni kan hela tiden lyssna på och ta hand om händelser. Event på engelska, händelser på svenska, men vi kommer väl att och prata om event listeners istället för händelsehanterare kanske. Men ja, det är samma sak. Händelse, event. Vad har vi då för event? Ja, det här skulle man kunna på något sätt sätta som en typ av lite olika event vi har att förhålla oss till. Vi har ja, användarinitierade event. Alltså att användaren klickar på något, scrollar med mushjulet. Skriver något på tangentbordet.
klicka framåt bakåt knappen eller vad det kan tänkas vara, ladda om sidan. Användaren gör någonting, det genererar event. Flytta muspekaren, det är ett event. Vi har de som browsern initierar och säger, där har vi till exempel timers som vi har satt. Alltså att vi säger att någonting ska ske om var tredje sekund. Då säger browsern till er, hallå, nu har det gått 3 sekunder. Gör det här nu skulle jag. Nu har det gått 3 sekunder till. Gör det här nu skulle jag. Det kan vara att en sida har laddat klart. Då får vi ett event som säger det. Ja, nu är allting laddat och klart. Nu kan du börja jobba. Det kan vara att ett annat skript har varit inne och pillat i domen. Då kan ni lyssna på det till exempel och se när domen förändrar sig. Så får ni reda på det. Massvis med den typen av event som webbläsaren kan ge ifrån sig. Sen har vi nätverksevent. Det är också webbläsaren som ger ifrån sig, men jag valde ändå att dela upp det för det blir rätt så viktigt sen. Nätverksevent till exempel. Ni har bett att hämta något. Ni talar om för webbläsaren. Hämta den där texten. Och så säger ni till mig när den är färdig. Och så jobbar ett skript vidare med lite andra prylar. Sen kommer webbläsaren och säger hej, hej, nu har jag fått tag i den här texten du vill ha. Och så får man texten och så kan man göra någonting med den där texten. Väldigt, väldigt vanligt, något ni kommer jobba mycket med. Och det kommer vi titta på specifikt på nästa föreläsning. Ett anti-pattern, alltså hur ska ni inte jobba med event? Så här. Det här kan man se på ganska mycket exempel. Sajter, liksom sådär. Och visst, vill ni testa någonting så kan man väl testa på det sättet. Men ni ska inte göra så här. Vad är fel med det där? Vi skriver JavaScript i HTML-koden. Yes, box. Och det ska vi inte göra. Sen finns det andra problem med det här också. Den här JavaScriptet vi skriver här är en textsträng. Textsträngar som är exekverbara är ofta inget bra. Då ska man dra öronen åt sig. För då är vi helt plötsligt kan vi öppna för den här typen av alltså attacker. Att någon annan lyckas få in en textsträng som exekverar skript in i vår applikation och kör igång det där och så vidare. Försöker vi undvika. Det kan väl finnas vissa prestanda grejer här också. Har jag fått för mig, men jag svär inte på det. Men jag tror att det kan vara som så att det går igång en extra liksom tolk som får dra igång och tolka den där koden och sen injicera den i den runtimen som i den tolken som kör just nu. Så att, jag vill bara visa. Man kan göra så här. Och vad gör den här? Ja, givetvis. Vi har en A-tag. Så när man klickar på den så ska den köra funktionen do something. Det är ganska rakt på sak. Liksom. Man kan förstå vad som händer. Att när användaren klickar, kör den där koden. Men det är ingen bra sätt att göra det på. Vi ska göra så här istället. Vi ska lägga till något som heter eventlyssnare. Och här får vi börja titta och träna våra JavaScript-skills igen. Speciellt vad det gäller kanske anonyma funktioner. När någonting händer, gör det här i princip. Det är det handlar om hela tiden. Vi kollar på exemplet. Där. Query selected the A-tag. Okej, vi hämtar ut en A-tag på sidan. Sen kopplar vi en eventlyssnare. Eller event handler. Event listener. Händelsehanterare. Händelselyssnare. Jag går att säga på många olika sätt. Vi lägger till en event listener i alla fall på klick på den här A-taggen. Alltså att det är precis samma sak egentligen som vi skrev i HTML-koden fast vi gör det i JavaScript istället. A.add event listener. Klick. Vad ska hända när vi klickar? Jo, den referens till en funktion som vi skickar med kommer att exekveras. Observera att det är referensen till en funktion, va? Vi ska inte ha parenteser här bakom för då kör vi funktionen direkt när vi sätter den. Vi vill skicka med referensen till en funktion som ska köras. Och den funktionen har vi skapat här nere. Så vi skickar referensen till button-clicked-funktionen. Och då kommer webbläsaren att veta att när någon klickar på den här länken, då ser jag till att köra funktionen button-clicked. Observera att det står add event listener. Det står inte set event listener. Vad tror ni skulle vara skillnaden på add och set? Det finns ingen set, men om det hade funnits. Varför man har döpt den till add? Jo, add indikerar att vi lägger till, va? Set indikerar att vi sätter någonting. Det betyder att det som stod där innan tas bort och så skriver vi över det. Men add indikerar att vi lägger till. Det här betyder att det kan ju vara någon annan som har lagt till eller ni någon annanstans i er kod redan har satt en lyssnare på den här A-taggen. Då kommer båda de här, då kommer webbläsaren att ha en lista över de här och se, aha,
Nu klickar man på knappen, då kör jag dem i den ordningen som de är tillagda. Så att den anropar alla. Okej. Okay. Det här är inte, är det svårt att förstå det här? Det här är rätt så rakt på sak, va? Hoppas jag. Alltså liksom, okej. Okay. Användaren klickar på knappen, kör den här funktionen. Console.log, you click the link, kommer att exekveras. Ja. Här har jag gjort samma sak. Men med skillnaden att jag istället för att ge en referens till en funktion så skriver jag en anonym funktion här, va? Oh, vad det är tajt. Så. Där. Det är bara ett kortare sätt att skriva det på. Men det kommer ju fungera lika gärna. Det är rätt så vanligt att ni kommer att se den här typen av konstruktioner i JavaScript. Ni känner igen den från for each, map, reduce och så vidare. Va? Då gjorde man ju på samma sätt att man skickar med en anonym funktion. Nu kör vi inte med ES6 eller ES2015 arrow functions här. Men, utan vi kör med en vanlig anonym funktion. Men det skulle gå att göra med arrow functions också om webbläsarna hade stöd för det, vilket de inte har. Mm. Varför skickar vi med ett argument här? Då är det som så att event där, det argumentet som vi får in till den här funktionen, det är att när webbläsaren sen kör vår funktion, då kommer den att skicka med ett objekt här, ett eventobjekt till oss, med information. Till exempel, jag har klickat vilken knapp? Är det höger, vänster, mittknappen som användaren har klickat på? Var befinner sig muspekaren när man gjorde detta? Massvis med extra information som vi kan behöva och som kan vara intressant. Gör man sådana här drag-and-drop-funktionalitet så är det jätteviktigt att veta vilka x- och y-koordinater muspekaren har så att vi kan få vårt objekt att följa efter om man gör spel och allt vad det kan tänkas vara. Så att det är extra information om det här, den här händelsen som webbläsaren skickar med till vår händelse eller event-listener eller händelselyssnare i det här fallet. Vi kan ta bort dem också med remove event listener. Jag trodde jag hade två bilder på det här. Vi får kolla här först. Det kan ju vara som så att om vi tittar över exemplet. Vill vi, alltså det kan ju hända att vi vill stänga av vår händelselyssnare. Vi vill inte lyssna på om man har klickat på den här knappen mer eller den här länken mer. Då kan vi ta remove event listener. Och vad vi måste skicka med då som första parameter är vilket event vill vi plocka bort? Jo, klick. Och vilken funktionsreferens vill vi plocka bort, button clicked. Alltså vi måste också tala om vilken funktionsreferens det är som ska plockas bort när vi tar bort en händelsehanterare. Gör man det här som en anonym funktion som vi hade på förra sliden så har vi ju inget namn på den funktionen. Då kan vi inte heller ta bort den. Då kan man göra någonting som heter named function expressions. Alltså det är både en anonym funktion som är en anonym funktion som är namngiven. Hur konstigt den låter, då är inte anonym längre. Nej, fast ändå. Skriver vi på det här sättet, alltså vi skriver function och sen button clicked. Den där identifieraren kan vi använda inuti funktionen för att komma åt den själv. Så här inuti funktionen så kan vi skriva button clicked. Och då får vi en referens till oss själva. Om vi vill göra ett rekursivt anrop till exempel så kan vi göra på det sättet. Utanför här visar det sig så kommer vi inte åt den. Så vi har bara tillgång till den inuti funktionen. Vill vi kunna stänga av händelselyssnaren utanför sig själv. Så gör vi som det översättet här. Alltså vi skapar oss en funktion för den här händelselyssnaren. Då har vi också en referens till den. Då kan vi alltid stänga av den. Men vill vi snygga till det och göra det på en rad kod sådär. Så får vi också acceptera att vi måste skriva en sån här named function expression. Vad kommer att hända här då? Jo, hur många gånger kommer den där konsolloggen, om jag klickar på den här länken, hur många gånger kommer konsollogg att skriva ut? You only clicked me once. Den gav ju bort hela lösningen. Nej, men det funkar ju så här då va. Vi sätter en händelselyssnare på länken. Användaren klickar. Vi skriver ut konsolmeddelandet. Sen tar vi bort den händelsehanteraren. Så sen kommer det inte att gå att klicka på den igen. Här är jättebra pattern för hur många gånger har ni inte gått in på någon webbtjänst och så ska man anmäla sig. Skriver man i det här stora formuläret och så klickar man på skicka. Fan, händer ingenting. Man väntar 10 sekunder. Klicka på skicka.
Så händer ingenting. Och så bara dunk, tack för dina dubbla registreringar av köpet för de här biljetterna eller vad det kan tänkas vara. Alltså, det här är en typisk bra grej då. Att när ni har liksom, när användaren klickar på skicka, ja, ta bort händelselyssnaren på den knappen, så går det inte att klicka på den igen. Då slipper ni liksom hantera sen att användaren klickar flera gånger till exempel. Visst, sen kan man ju haxa sig runt det som användare, men ja, det är en annan sak. Stänger du dörren, Johnny, just nu. När vi kopplar en händelselyssnare eller händelse-event-listener, så, och det triggas ett event, så kommer det att köras i lite olika ordningar här. Och här är det två koncept som är bra att känna till. Det är något som heter capture och något som heter bubble. Tänk er nu, ni ser domträdet till vänster. Jag har satt en händelselyssnare här på A-taggen längst ner. Så min sån här event-listener här, den är satt på den där taggen. Så att när webbläsaren så småningom inser att någon har klickat på den, så kommer webbläsaren att köra vår kod där uppe. Då sker det här i lite olika faser nu. För när webbläsaren, när ni klickar på A-taggen här nere, klick, då kommer webbläsaren att börja här uppe i bodyn och kontrollera i bodyn. Sitter den händelsehanterare här? Nej, det gör det inte. Då går jag ner här på div-taggen, kontrollerar, sitter den händelsehanterare på div-taggen. För A-taggen ligger ju liksom inuti de här, va? De ligger ju som på ett ovanpå varandra. Förmodligen. Om ni inte har ställt till det på något fruktansvärt sätt med CSS. Men det, de, för webbläsarens skull så ligger de ovanpå varandra enligt domträdet. Nej, det fanns inget på div-taggen. Då går jag ner på p-taggen, kollar där. Fanns det något där? Ja, kanske. Kommer till det. Sen går jag ner till A-taggen. 4. Det går inte att läsa vad jag skriver. Kolla, finns det någonting där? Ja, inte i detta fallet. Kolla på A-taggen igen, 5. Och då kommer den faktiskt att hitta någonting här. Sen går den upp till P-taggen, kolla där, 6. Går upp till div-taggen, 7. Och upp till bodyn igen, 8. Det här låter ju jättekonstigt. Varför liksom, den kollar ju allting två gånger. Jo, för det beror på att vi har någonting som heter en capture phase här. Capture. Och vi har en bubble phase. Man säger att ett event bubblar upp. Och det blir ganska logiskt här, va? Bubblor stiger uppåt. Det där är bubble phase. 5, 6, 7, 8. Så att när webbläsaren kontrollerar, så ser den, tittar den på varje sånt här element två gånger. Och tittar, är det ett event satt i bubble eller i capture? Och de här eventen, om vi inte säger någonting annat, vilket vi inte har gjort när vi har kopplat dem i det här fallet, så är det bubble-facen som webbläsaren letar efter dem i. Så den hittar inga event satta här. Men här hittade den i bubble på A-taggen. Och eventuellt skulle den ha hittat i bubble på P-taggen också. Men då finns det en liten funktion här som jag har skrivit. Att på eventet så säger jag stop propagation. Och när jag säger stop propagation så bryter jag den här kedjan här nere. Eftersom vi är i A-taggen då. Så säger jag nej, fortsätt inte leta. Vi är nöjda liksom. Gå inte uppåt. Så vi blockerar eventhanteraren för P-taggen i det här fallet. Då ser ni där. Här blir det bra. Där. Så har jag satt om eventhanteraren för att jag skriver true istället som en andra parameter. Jag skickar med true där. Och det betyder, skriver man true där så betyder det ta hand om eventet i capture-fasen istället för bubble. Så nu när jag klickar och webbläsaren kollar, finns den i body? Nej. Finns den div? Nej. Finns den i p-taggen här? Jajamän. Då skriver den hihi captured it. Så att eventet går liksom runt på det där sättet hela tiden. Eller webbläsaren kollar i den ordningen när den skickar information om vilket event som har gått. Ja, lite rörigt. Hängde ni med någorlunda? Det är väl inte jätteviktigt att ni kan capture bubble. Det är bra att känna till det. Skriver ni ingenting, alltså lägger ni inte på true där, så fångar ni alltid det här i bubble-sekvensen. Och det är oftast fine. Jag tror i boken så nämner man inte det här heller, utan man bara utgår ifrån att allt är bubble hela tiden. Det som kan vara bra att veta är att om man inte vill att de här elementen ovanför ska få tag i eventet, eller att det ska triggas för dem,
då skriver vi stop propagation på det där sättet. Så hindras det. Nu behöver vi något som är jättevanligt att man behöver ha reda på. Det är, vad är det som triggar det här eventet egentligen? Det händer ett event, men vad är det som har triggat det? Och det här kan man göra på lite olika sätt. Här ser ni återigen, jag har bara satt en event listener på en A-tag. Och sen gör jag lite experiment inuti den här händelshanteraren. Ni ser att A är lika med this. Som är, och det är också lika med event.target och så vidare. Alla de där verkar vara sanna. Och det är ju som så att A här ute, den kan vi ju komma åt här inifrån funktionen med hjälp av en closure, va? Alltså den inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabler när den yttre funktionen returnerar. Så att A kan vi ju använda för att se, att vi kan skriva att aha, körs den här koden så vet vi att det var A som användaren klickade på. Vi kan också konstatera att this i det här fallet pekar på A. Och det kan först kännas lite konstigt varför det är, fast ja, det är det inte egentligen. Varför det är A-taggen här som på något sätt ansvarar för att exekvera den här anonyma funktionen i slutändan. Så this pekar på A. Dock så blir det här jäkligt skumt om det hade stått att vi hade haft den här funktionen som vi kör här, den anonyma funktionen. Om den hade varit en prototypobjekt eller ett prototypmetod på en typ. Då hade vi trott att this där inne skulle peka på objektet. Men det gör det alltså inte, utan det pekar hela tiden på det element som triggar och kör den koden. Och det kommer vi att behöva se upp med. Jag kommer återkomma till det några gånger. Speciellt i mina exempel. Ett bättre sätt egentligen är att nyttja den här eventinformationen som vi pratade om tidigare. Som webbläsaren skickar med. Det finns någonting som heter .target där i. Skriver vi event.target så får vi hela tiden reda på vad det är användaren har klickat på. Då behöver vi inte tänka så mycket på det. Ja, vi behöver tänka på att this pekar fel. Men vi kan vara nöjda med att event.target kan vi nyttja oss av i det fallet. Då ska vi se hur nu ska ni vara pigga här. Drick lite kaffe, ta en klunk. Då ska vi se hur closures kan ställa till det för oss. Ni är med på closures, va? Det här med att den inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabeluppsättning hela tiden. Här har vi det här är inte ett alls ovanligt exempel. Vi har en div-tag, eller ett div-element innehållande 4 stycken länkar. Jag hämtar ut alla länkarna med en query selector all. Jag loopar igenom alla med en gammal klassisk hederlig for-loop, för vi kommer inte åt for each eftersom det där är nodlista och jag förstår inte hur call fungerar, så att därför kör vi med en vanlig for-loop. Ja, vi börjar på 0 så länge i min tag.length ökar i meta. Det där känner ni igen, va? Okej. Och för varje sån här i-tag nu. Ja. För varje sån så lägger vi till en eventlyssnare på klick. Och som kör den här anonyma funktionen här. Och så funderar vi på vad som händer där inne. Ja, vi skriver ut clicked link i. Vi vill ha reda på vilket i klickade vi på nu. Och så skriver vi ut i på det där sättet. Och så står det 4. Jag lovar, det står 4. Varför står det 4? Borde det inte bli 0, 1, 2 och 3? Det borde väl absolut inte bli 4 i alla fall. Eller? Tanke kring det där. Och kom ihåg det, den inre funktionen har hela tiden tillgång till den yttre funktionens variabler när den yttre funktionen returnerade. För det är ju som så, alla de här eventhanterarna, de sätts. De sätts, det skapas 4 anonyma funktioner här. 1, 2, 3, 4. Och så har de liksom fått referenser här till de olika, ja egentligen. Skulle det ju varit så här. Ser jag nu. Så. På något sätt, va? Det görs. Sen, alltså i programmeringssammanhang, en halv evighet senare så klickar användaren på länken. Det kanske var 10 sekunder. Alltså det är ju, den här koden, den är ju liksom long gone. Och sådär.
Alltså betyder det ju att den här funktionen som vi inte ser här, men den här yttre funktionen här, den har ju returnerat för länge sedan. Och vad var i när den funktionen returnerade? Jo, den var 0, 1, 2, 3, sen räknas den upp till 4. Det här villkoret fallerar, blir false, och sen så småningom returnerar funktionen. Så när funktionen returnerade var i 4. När användaren klickar på länken långt senare så är i satt till 4. Och så får vi att den pekar fel. Det här är en jättevanlig grej att man gör fel på när det kommer till det här. Jag har en fiddle här, ni kan jättegärna leka med den om ni vill testa de här exemplen. Jag hinner nog inte göra det nu. Vi löser det. För vi lär oss call och så använder vi for each istället. Då behöver vi ingen i och for loop och sånt där. Det bara ställer till huvudvärk. Okej? Okay. Samma sätt som innan, men istället nu så kör vi for each. Vi kallar på den, vi skickar in a-taggarna. För varje for each så skapar vi oss en anonym funktion. Vars uppgift är att sätta en event-lyssnare, event-handler. Ja, det är det enda den gör. Det här kommer fungera precis som vi tror. A kommer alltid att peka på rätt. För att A här, vi har ju 4 versioner av den. Eftersom for each-en skapar 4 anonyma funktioner där. Där A i varje sån här pekar till en separat så. Bom. Så det kommer att fungera. This text content, this pekar på i det här fallet. This där pekar på den där A där. Så att det blir samma sak. Det kommer att fungera hela tiden. Och event.target ger oss också rätt i det här fallet. Så att vi kan använda alla tre här. Nackdelen här är att varje sån här grön funktion skapar en lyssnare. Som en anonym funktion. Så ett, vi sätter 4 eventlyssnare i en loop som genererar 4 anonyma funktioner. Alltså skapar vi 8 anonyma funktioner här, va? Som med closures och som ska hålla reda på. Så det äter lite minne. Kanske ingen större fara om vi har 4 länkar. Men tänker att jag tror vi kanske har det som en labb. Att ni ska göra Minesweeper till exempel. MS-Röj eller vad det heter i Windows-världen. Och så kör ni den stora spelbrädan. Men jag vet inte hur många är det. Någon som kan det. 1000 brickor. Eller något sånt där. Och så sätter ni en sån här. Ni gör på det här sättet. Då betyder det 2000 anonyma funktioner. Och 1000 registrerade händelselyssnare. När ni klickar så kommer ni att märka hur webbläsaren går jättesekt. Det här är alltså inget bra sätt att göra det på. Vi bör, alltså när vi sätter jättemånga händelsehanterare så bör vi hantera det här på ett annat sätt. Och det kan vi göra med något som heter eventdelegering. Eller delegat. Titta på den här koden. Istället nu för att jag sätter på alla A-taggarna så hämtar jag ut div-taggen där uppe. Och kopplar en händelsehanterare till div-taggen. Kom ihåg det här med bubbling, va? Att eventet bubblar upp längs domträdet. Så istället för att fånga det på varje A-tagg så kan vi fånga det när det kommer upp till div-taggen istället. Och det är det vi gör. Då sätter vi en händelselyssnare i det här fallet. Skriver vi this.textcontent så kommer vi att komma åt div-taggens textcontent. Och textcontent fungerar som så att den är rekursiv. Så den hämtar all text som finns inuti div-taggen. Alla textnoder. Så den skriver ut the first link, the second link, the third link, the fourth link. This och div pekar på samma sak, ser vi där nere. Och det är samma sak som current target. Men vill vi komma åt det som vi har klickat på så fungerar det fortfarande här med att skriva event.target. För event.target kommer att ge oss den, liksom, den faktiska nod som användaren klickade på, som är A-taggen. Så trots att vi tar emot och lyssnar på div-taggen så kan vi med event.target komma åt A-taggen som användaren verkligen klickade på. Så ett lite elegantare sätt som är mycket minnessnålare och som inte genererar så många händelselyssnare. Ska ni bara ha ett par, tre, fyra stycken på en sida behöver ni inte tänka på delegat. Ska ni göra Minesweeper? Ja, ni behöver ju inte göra så här men ni kommer att märka att det blir segt när man har många. Så det är bra att göra så.
Jag kommer att återkomma till det här. Jag vill bara nämna det och jag vill ge referensen redan nu för att det är nog några som kommer att vilja titta på detta redan nu. Det här exemplet har tagit direkt från MDN. Vi har en typ something, en konstruktorfunktion. Som vi då givetvis anropar med new på något sätt. I den så har vi två stycken metoder, onclick 1 och onclick 2, som sitter direkt på konstruktorfunktionen med this, så de är publika och allting, va? Som ni känner till. De där, onclick 1 och onclick 2, är då tänkt att eventen ska använda. Jag kör en, vi får in ett element här, kanske en a-tag, och på den sätter jag en event listener på klick som ska anropa this.onclick. På det här sättet. Titta på den översta först. Bry inte om den understa. Titta på den här. När vi anropar onclick 1 där uppe. Där får vi det här problemet, va? Att inuti this.onclick 1 så kommer this inte att peka på vårt objekt. Utan det pekar på elementet, alltså det som vi har satt onclick-hanteraren på. Och det vill vi troligtvis inte, utan jag menar, är vi inuti vår typ så vill vi väl att this pekar på ett objekt. Herregud, hur svårt ska det vara? Här blev det lite fel, får man nog erkänna, när man skapade det här en gång i tiden. Det här är inte riktigt bra att det råkade bli så här, men det är så. Så det får vi leva med. Det finns en fix för det här. Och det är när vi sätter händelshanteraren här så kan vi nyttja en bind. Så. Och bind fungerar på samma sätt som call i princip, fast inverterad lite. Så det skapas en ny funktion där this sätts till det som vi skickar in här. Och det som vi skickar in där är this när vi kopplar händelsen. Och this när vi kopplar händelsen är objektet som håller på att skapas. Och det betyder att när onclick 2 anropas här uppe, då kommer this att peka rätt. Alltså this pekar på vårt objekt och inte på det som triggar i objektet eller eventet. Så det här är liksom en fix för att med bind så kan ni alltid se till att den här typen av händelser att this pekar rätt där inne. Säg så här. Stöter ni på problemet att ni har en typ och er händelshantering, ni kommer inte åt this där inuti. Det finns lite andra fullfix man kan göra. Men då kanske ni bara tänkt då, vänta, det fanns något som heter bind eller något liknande som gjorde typ som call. Gå och läs på detta då. Om ni åker ut för problem. Problem som finns med den här metoden är att det skapas en ny anonym metod här som vi inte har tillgång till. Vilket gör att vi kan inte ta bort den händelshanteraren. Vi har ingen referens till den händelshanteraren som skapas. Tyvärr. Men det finns ett annat fix för det om ni läser artiklarna. Men det, då blir det så många fix på fixen så att nej, vi ser lite trötta ut nu. Så att jag tror vi skippar det. Om jag gör en händelshanterare så här och så klickar jag på en länk. Då kommer förvisso vår kod att köras. Men länken kommer också att exekveras. Alltså om länken säger gå till Aftonbladet eller gå till Sunet eller till någon annan sajt. Så kommer vår kod att köras och sen kommer användaren att skickas till den här sajten. Och det kanske vi inte alltid vill utan vi säger vi tar hand om det här och säger till webbläsaren att bry dig inte om att göra det du brukar göra. Det kan vi kan hindra webbläsaren från att göra det genom att använda i.preventDefault. Så att i händelshanteraren skriver vi .preventDefault då kommer inte det default-utförandet att inträffa. Typexempel, ni har en submit-knapp på ett formulär. Så väljer ni att haka in på den submit-knappen. Alltså om användaren har JavaScript aktiverat och klickar på knappen så vill ni göra lite, skicka det här i bakgrunden och snabbt presentera ett svar för användaren. Lite sådär. Då är det inte så bra om man klickar på knappen, ni postar till servern och samtidigt så postar formuläret till servern också. Så då får man ju en dubbelpostning i det fallet. Då vill ni där i tala om att hej, I got this. Det är lugnt. Liksom, jag tar hand om detta, säger ni till webbläsaren. Stopp. Eller prevent default. Gör inte. Skicka inte formuläret. Jag tar hand om det. Så den är väldigt, väldigt smidig att kunna nyttja. Förr i tiden så använde man ganska vanligt att man returnerar false från de här händelshanterarna som gör samma sak. Vill man ha hängsla och livrem kan man göra både och. Alltså, det är som så. Returnerar ni false från en händelshanterare som ni har satt, då kommer det inte att
att utföras det som var tänkt att utföras. Så det blev liktydligt. Men det nya sättet att göra det på är det nya och nya. Det är inte så jäkla nytt längre. Men, event. Prevent default. Timers. Det är mycket att gå igenom idag, vet ni. Här får ni läsa på sen. Timers är ett litet speciellt event som vi har i webbläsaren. Vi sätter inte det med add event listener. Vi har ingenting som vi vill lyssna på, utan det finns en speciell funktion inbyggd som heter set timeout. Den är ganska rakt på sak. Set timeout tar en funktion som ska köras, komma när den ska köras, om 3000 millisekunder, 3 sekunder i det här fallet. De där 3000 millisekunderna är ingen garanti. Det är inte som så att den körs exakt efter 3000 millisekunder. Garantin är att det har gått minst 3000 millisekunder. Det kan, beroende på vad som finns före i en kö som jag kommer att prata om snart, så kan det där ta mycket längre tid. Men efter 3000 millisekunder så kommer webbläsaren att säga att till JavaScript-tolken att nu är det dags att köra den här koden, hör du. Men era saker före så kan det ta längre tid. Ni ser att den här set-timeouten returnerar ett ID, ett timer-ID. Det kan ni spara undan om ni vill kunna stoppa timern. Och det kan ju vara ganska bra i vissa fall. Alltså ni har ett spel där användaren har checkpoint och man börjar närma sig checkpointen. 3, 2 och kör igenom checkpointen, då stoppar ni timeouten. Starta en ny till exempel eller något sånt där. Det är timeout. En timeout kör en gång och sen är den borta. Den liksom raderar sig själv efter den har kört. Vill ni göra något upprepat så kan ni använda interval. Set interval. Den fungerar på samma sätt, men det är bara det att den körs flera gånger. Gör någonting var fjärde sekund. Leta efter nya meddelanden på servern eller vad det kan tänkas vara. Så vill ni göra någonting upprepade gånger, set interval. Fungerar på samma sätt. Ni kan köra en clear interval. Det är lite viktigt att tänka på att interval är lite farlig om ni tappar kontrollen över er kod. Om ni glömmer bort den där intervallet och skapar massa typ eller massa objekt som skapar intervall och inte håller reda på de här intervallen och stoppar dem, så kommer de bara ligga och köra. En uppgift i kursen, den sista troligtvis, blir att skriva en egen dynamisk fönsterhanterare där man kan öppna massa fönster som gör olika saker. Man kanske öppnar ett RSS-fönster som uppdaterar en RSS-feed. Man har ett chattfönster som ligger och skicka meddelandet till servern med intervall. Då gäller det att tänka till när användaren stänger ner ett sånt här chattfönster. Då måste man stänga av det här intervallet, va? För att annars ligger den och bara försöker göra saker i bakgrunden till kod som inte längre är aktuell. Och då får man massa läckor helt enkelt i sin applikation som gör att den går långsammare. Kan man få reda på hur lång tid det har gått när man kör de här timeout? Man tänker sig att man kan ta in eventinformationen och så får man reda på exakt hur lång tid det har gått. Svaret på det är jag ganska säker på är nej. Men det finns, och jag tror att det står i boken, det finns ett sånt här performance. Ett sätt att mäta tid som är ganska exakt, eller hyfsat exakt i webbläsaren. Så att det finns liksom ett separat API som man kan nyttja för det. Och då kan du liksom, när du sätter timern, så kan du också nollställa den räknaren och när den kör så kan du läsa av timern vad den är då. Och då ser du kanske att okej, det har gått 3096 millisekunder här till exempel. Och då vet du om det är väldigt tidskritiskt. Det är väldigt svårt att göra i väldigt tidskritiska saker. I webbläsaren ska man vara medveten om. It's a hostile environment som jag sa första gången. Va? Men med det performance, kommer du ihåg vad det heter, John? Har du testat det? Ja, det finns i alla fall ett API inbyggt i webbläsaren som är väldigt så exakt det kan bli på att mäta tid som man kan nyttja. Sen går det att mäta annan tid också, det kommer vi väl till framöver. Med date-objekt som finns inbyggt. Men det är inte riktigt så exakt som det där performance API. Dagens sista slide. Men en av de längre. Nej, vi får se. Jag ska bara introducera det här nu, sen ska vi börja om på den här på nästa föreläsning. För den här sliden tycker jag är det viktigaste nästan att ta med sig. Okej, det är viktigt med domen att man kan hantera den. Men när det gäller event så behöver man förstå det som kallas eventloopen i webbläsaren. Är det någon här som har programmerat C++, Java, C#? Någon?
någon på distans säkert, eller det vet jag att det är. Där har man ju någonting som heter trådar. Alltså att man kan exekvera saker parallellt. Har man flera processorer, flera kärnor i datorn, så kan man exekvera kod samtidigt parallellt. Det är inte så jäkla enkelt att skriva sån kod. För helt plötsligt så kanske man ändrar på samma saker samtidigt. För man vet liksom inte riktigt vilken kod som körs när. Det problemet har vi inte i JavaScript, utan man använder en helt annan modell som bygger på den här eventloopen. Och hur fungerar det? Jo, vi har en kö så här. Ni får tänka, här fyller man på skräp uppifrån. Det kan vara kodblock så här. Här har ni er fina app.js-funktion som kör när webbläsaren startade. Så man fyller på och så trillar de här. Nu skulle jag animerat det, men så trillar de ner hit. Längst ner i kön. Här sitter JavaScript-tolken och plockar sådana här meddelanden. Bara, aha, då ska jag göra det här. Och sen när den har gjort klart det här meddelandet som ligger här, så tar den nästa meddelande som trillar ner. Och så kör den det. Och nästa, och nästa, och nästa. Och så jobbar den så. Den tar aldrig ut två block och tittar på dem samtidigt och kör dem samtidigt. Utan den tar ett block efter block efter block efter block efter block. Sen kan man ha flera sådana här event-loopar. Men det sparar vi till slutet på kursen. Nu har vi en som vi fokuserar på. Får inte krångla till det. Då kan det vara som så. Ja. Ni går in och startar. Här har ni er app.js. Det är en kod ni har lagt där som ska köras när webbläsaren har laddat klart sidan till exempel. Den ligger där. Sen, i den här koden som ni skapat, så sätter ni en timeout här. Som är noll. Det här låter ju jättekonstigt, va? Sätter 0 millisekunder. Vad den gör då, det är att tala om att ta den här funktionen här. Oops, där. Ta den funktionen. Peta ner den här. Så lägger vi den sist här i kön. Där har vi den. Så. Någonstans på sidan hämtar vi ut en A-tag. Sätter en eventlyssnare på den. Stoppar vi ner den i kön? Nej, det gör vi inte. Den har inte hänt ännu, va? Men någon gång när koden körs så kommer användaren att klicka på den här länken. Det webbläsaren gör då, det är att ta apps. Då tar den här funktionen här. Och så petar den ner den där. Och det är webbläsaren som gör det. Så webbläsaren kastar ner den där i. Och det är det här jag menar med att man vet inte riktigt hur lång tid det tar, va? För att det kan ju vara som så att när användaren klickar på någonting, så ligger det redan ganska stora block med kod här. Och väntar på att köras. Så när den där kastas ner, när användaren klickar, så ligger den här uppe. Så först måste det där göras klart. Sen ska det här göras klart. Sen ska det där göras klart. Det kan ju ta lite tid. Att användaren klickar på en knapp, det är ofta någonting som, om användaren får vänta 25 millisekunder, så märker inte användaren det. Men det kan vara värt att tänka på om ni har en timeout som ni har satt på 20 millisekunder. Och sen helt plötsligt så kanske det börjar bli mycket i er kö. Då kommer den där bara att köras var 50 millisekund istället. Så att man kan inte garantera de där tiderna. När man ser det här så börjar man väl också fundera lite på. Jaha, jag kanske inte ska skriva allt för mycket kod som exekveras på en och samma gång, va? Skriver ni kod som liksom fyller eller tar väldigt lång tid att exekvera, så måste allt annat vänta på er kod. Och oftast så, jag menar, den kod ni skriver vardagligen, den tar ingen tid att exekvera i princip. Det går väldigt, väldigt fort. Men det finns några fall. Dels så finns det något som heter synkronkod. Eller externa anrop. Synkrona, externa, blockerande anrop. Till exempel, känner ni till alert? Jag har försökt att inte visa den. Men det finns en funktion inbyggd som heter alert. Som visar en sån här varningsruta för användaren. Och så får användaren klicka OK. Den är blockerande, den rutan. Så att om ni lägger in en alert i ett sånt här block. Jag kan inte rita med. Svart kan jag rita med. Om ni har en alert här. Så när JavaScript-tolken börjar köra den här. När det har blivit den kodens tur. Och så kommer en alert. Då kommer bara JavaScript-tolken stå och vänta. Den kommer inte att exekvera
det som ligger upp i kön här. Den bara väntar på att användaren trycker OK. Och det gör att liksom hela applikationen stannar upp om ni gör en sån sak. Om ni, det finns andra synkrona anrop när ni ska prata med servrar. Om ni liksom, jag ska prata med servern där borta och så skickar ni ett anrop och så vänta. Jag får snart svar där bortifrån. Och så en evighet senare kommer svaret från servern. Ni behandlar det och sen släpper ni på kön. Alltså det är lite folkvett. Om ni står på McDonald's i kön och så kommer ni fram till kassören så här liksom bara, vad går det att beställa? Och så ringer det. Så svarar ni och så står ni kvar där liksom. Och så står ni och pratar. Jag menar, kön bakom kommer att växa. Eller hur? Växer. Och så står ni och pratar. Och fortsätter prata och sen lägger ni på. Och så beställer ni. Det är inget effektivt sätt. De som står bakom i kön kommer att bli sura och liksom allting pajar. Vad är det liksom vettiga sättet att göra i den situationen? Det ringer, antingen skiter jag att det ringer, eller om jag vill svara så bara ursäkta och så går jag ur kön, va? Så tar jag och svarar. Och det där är liksom så vi ska jobba med så kallade asynkrona anrop istället. Vi liksom går ur kön, ser till att inte blockera kön. Kön kan anropas på. När jag är färdig så ställer jag mig sist i kön. Och så till sist blir det min tur igen. Vi kan inte gå före i kön. Det får vi inte. Måste hamna sist hela tiden. Men den här modellen vill jag att ni har i bakhuvudet hela tiden. Att allting läggs till i kön här. Men det är också väldigt behändigt för att ni vet hela tiden att saker och ting körs i ordning. Inga saker körs samtidigt, utan de körs i ordning. Vi kommer senare att se på hur vi kan skapa egna köer som vi kan nyttja. Om vi vill göra en tung matematisk beräkning till exempel, som de facto tar 25 sekunder att göra, då ska vi inte ligga och göra den i den här huvudkön här. Utan det är bättre att vi skapar en egen kö. Eller, inte en egen kö. Vi skapar en egen process. Vi säger, vi ber någon, gå bort, lös det där problemet. När du är färdig, tala om det för oss. Men ni kan ju göra den här typen av, har ni mycket kod som ni vet kommer ta lång tid, då kan ni själva dela upp den här koden genom att sätta en timeout och lägga en viss del av koden här inne. För timeouten triggar att ni lämnar kön och går och ställer er sist igen. Och sen körs den där koden när ni kommer fram igen då. Så då öppnar ni upp för att andra saker kan köras parallellt med, eller köras, komma in och få en chans, få en syl i vädret i den här koden. Yay! Jag sa att jag skulle dra över 6 minuter, John, va? Då har jag 1 minut kvar. Det är jättemycket att smälta. Jag vet det. Det är en stor del av kursen det här faktiskt. De här två bitarna med eventhantering och domhantering. Läs i boken. Läs i de referenser som kommer ut. Det kommer väldigt mycket bra till V3C. Men framförallt, bläddra igenom den här och strukturera för er själva. För det är de här grejerna som ni behöver ha koll på. Nästa vecka ska vi fortsätta titta på den här eventloopen. Vi ska titta på asynkron och synkron programmering, blocking versus non-blocking. Jag har introducerat det redan idag, va? Framförallt fokuserar vi på Ajax. Alltså kontakta en server nu då i bakgrunden, hämta information och presentera den för användaren. Det är också det som i mångt och mycket examinationsuppgift 2 går ut på. Och så tittar vi på JSON, men det vet ni nästan redan vad det är, va? I princip. Men vi ska titta på det lite mer officiellt. Vilken del av boken är det man ska läsa? Det finns 2 stycken kapitel. Det kommer ut läsanvisningar till den här föreläsningen. Det handlar om de kapitel som heter Doom och Event, tror jag, helt enkelt. Så att det är inte svårare än så. Men vi tar inte riktigt upp samma saker. Jag trycker på några saker som inte är med i boken. Sen har jag lämnat några saker jag inte tycker är så viktigt för mig att stå och babbla om. Till exempel hur trackar man muspekaren kan ju vara jätteintressant att veta. Och förflytta saker och sånt. Sånt står i boken, så det kan ni läsa om där. Det tar jag inte här. Tack för att ni kom. Ses nästa vecka.